seglarvänner. Här är Valerius Hansson igen med seglarmagasinet På vinden. Jag står här på bryggan och förbereder en himla fiffig nattförvaring av focken. Det är ju så att många fockar far ju illa av knycklig hopvikning. Så därför så breder jag ut focken så här på bryggan. För så vitt man inte har en himla stort fördäck. Och under tiden så har Tom-Olof Ström som är expert tagit fram ett focklock. Ahoj Tom-Olof, där har du focklocket ja. Jajamensan, det är himla smidigt. Kan du ge mig ett handtag? Ahoj förresten. Ja, vi kanske ska berätta att det här är resultatet av ett utvecklingsarbete från våra tidigare stora succéer. Bomlådan. Som alltså ger bommen en trygg och härlig förvaring över natten. Den är ju klädd med marinplysch. Vegamössasken som ger vegamössan en värdig förvaring. Är det också marinplysch inuti hörnerna här för att skydda hornen? Ja, man fäller alltså ner focklocket så här över focken. Så blir det lugnt och fridfullt för focken över natten. Och jag tänkte visa en nyhet. Den här gamla lattmuffen känner ni ju igen. Det är den som ger slamriga lattor en lite mjukare touch. Men nu har vi även tagit fram relingsmuffen. Som man trär på relingen så att den får det varmt och skönt till natten. Det blir dessutom lite skönare att luta sig mot. Och man får samtidigt ett enkelt och billigt sätt att fändra av. Den säljs i metervara så att den passar alla båttyper. Och det här lilla rundningsmärket du har på axeln, Tom-Olof, varför har du det? Ja, det här är väl framförallt för regattabalen. Kan det vara skönt att ha ett rundningsmärke att hålla sig till när man virvlar runt i valsen. Om det så är medvals eller om det rent utav är motvals. Så sant. Ja. Och här är ett annat fiffigt hjälpmedel. Den lille, som betyder den lilla på danska. Ja, det här är helt enkelt en parlör kombinerat med ölöppnare om man skulle stöta på danskar på regattavalen. Det här är faktiskt det enda man behöver ha med sig när man seglar till Danmark och gästar danska gästhamnar. Yeah. Ja, något annat som kanske passar bättre i våra svenska gästhamnar, det är den här lilla manicken som vi har kallat för No Guitar. Det är helt enkelt en liten tång som man tar fram, klipper av gitarrsträngar med när det börjar bli lite för många trubadurer i sittbrunnen. Och då är det ju käckt, då kan man ta fram sin egen gitarr och få det lite trevligt. Jag ser att du också håller på att göra det lite extra trevligt där i akten, Valerius. Ja, medan du stämmer gitarren så monterar jag den här akterdäcksrabatten. Den hänger man här för att göra akterdäcket lite vackrare. Och speciellt nu när algblomning har blivit så vanlig. Här är perfekt sjömån för både ja, havstulpaner och havsanemoner och kompassrosor. Du kan skörda både sjögurka och strandkål och ja, man kan till och med få rosor på kinden. Akterdäcksrabatten, den är billig, speciellt om du har rabatt. Ja, och nu tänkte jag att vi skulle avsluta med en liten visa av den kände marinmusikalkompositören Henry Lloyd Webber. Och ur hans musikal Boats ska vi nu höra följande lilla melodi. Han hade minsann seglat jorden runt och rundat Kap Horn på en resa med ädlar syften än kvinnor och sång. Han hade upplevt allt, men nu var han åter tillbaks i sin hemmahamn. Ja, så nu stod han beredd och ankaret plaskade mjukt. Men den var för kort, ankarlinan, så han följde med till botten. Men om man lyssnar så hörs ur djupet hans glada hälsning. Ohoj, seglarvänner!